Gnesta i Södertäljehamn. Linje 40 mot Södertälje C avgår från spår 2. Anslutning till linje 48 mot Gnesta i Södertäljehamn. Södertälje C avgår från spår 2 om 2 minuter. Avgår från spår 2 om 4 minuter. Kort tåg. Minuter. Kort tåg. Kort tåg. Gå mot mitten av plattformen mot Älvsjö. Avgår från spår 2 om 2 minuter. Kort tåg. Kort tåg. Gå mot mitten av plattformen. Spärr Kungsängen avgår om 12 minuter från spår 1. Linje 41 mot Uppsala avgår från spår 1. Linje 43 mot Västerhaninge avgår från spår 2 om 5 minuter.